Välkomna allihopa. Idag den 26 april när vi tillsammans ska bygga framtida AIK ishockey. Vi hoppas att några av er i alla fall har sett agendan för dagen. Vi är några minuter senare redan, men det kommer i alla fall vara så att vi börjar med VD Thomas Johansson. Vi går vidare med Daniel Ruslett och avslutar med Seve Saberi som är berättansvarig. Sen tar vi en kort fika och fortsätter med frågeställning. Jag antar att det är många här inne som har frågor rörande förra säsongen och förhoppningsvis framförallt kommande säsongen i Hockeyallsvenskan. Vi börjar med att välkomna Thomas Johansson, VD AIK ishockey. Tackar. Thomas, jag tror många här inne har upplevt att det har varit lite stiltje i AIK ishockey sen vi åkte ur. Det enda man fått höra är att spelare har lämnat och ingenting har hänt riktigt på värvningsfronten. Kan du berätta vad som händer i AIK ishockey just nu? Ja, det har varit väldigt stiltje, men jag måste nog börja backa lite och berätta. Jag har varit här i 2 månader, kommer in i en klubb där det är ekonomiskt kaos. Spelet har inte heller funkat, ser dåligt ut. Börjar rota i papper, har vi egentligen räddat med finansiärer från konkurs, ska vi välja att säga. Vi har inte betalat ut löner, vi har inte fått fram spelarlöner, vi hade en skatteskuld som låg. Så det är egentligen det vi har hållit på med 24 timmar om dygnet och försökt att fixa till så vi kan bygga AIK. Nu när det kommer till externa finansiärer, vad är nästa steg för AIK ishockey? Sista delen gjorde jag väl 10:30 i torsdags kväll. Då fick vi inte iväg lönerna och det jag har sagt, om jag ska fortsätta här och försöka styra upp den här klubben och driva det som tycket AB, så måste vi städa av skrivbordet. Och vi har skulder på runt 10 miljoner. Det löser sig 10:45 i torsdags kväll, har en extern finansiär som går in och täcker upp 10 miljoner så vi kan börja om på ruta 1. Och hur ser den ruta 1 ut? Ruta 1 nu så låter jag till sporten här, så jag vill börja titta på budgetar. Budgeten ser inte så rolig ut för en spelarbudget, kanske ligger runt 12 miljoner om vi ska driva det som ett företag också och tjäna pengar. Min uppgift blir att hitta externa finansiärer nu när vi har städat av allting och inte man stoppar pengarna i ett mörkt hål som jag kallar det för, utan det ska gå till spelarköp. Och det är det vi tittar på. Jag tror vi behöver spela trupp mellan 18 och 20 miljoner om vi ska kunna ta oss upp i SHL. Kan du berätta lite grann skillnaden nu när vi åker ner i Hockeyallsvenskan? Hur stor är minimeringen av budgeten? Om man bara ser på spelarsidan. Spelarsidan. Budgeten förra året, eller det vi la ut på spelare, var 42 miljoner. Och det i min värld är galet. Och nu alltså ner mer än hälften då? Ner mer än hälften. Vad säger du måste vi ha i spelarbudget för att ha chans att konkurrera om den här platsen upp till SHL igen? Runt 20. Och det är realistiskt? Det är realistiskt. Företagsmässigt så ligger det på 12 nu, så min uppgift är att jaga in 8 miljoner till så vi kan lägga oss spelare. Närmsta steg nu, som ni har märkt, jag och Kristoffer Asmerqvist, Marcus Nilsson, även Björn Melin har ju försvunnit här officiellt. Hur går man vidare nu när man har fått in finansiärer, börjar lägga budgeten och jaga ishockeyspelare? Vi ligger lite efter, känns det så? Vi ligger långt efter. Jag skulle vilja ha haft både målvakt och tränare som jag ser är nästan det viktigaste att bygga hockey idag. Det är runt 50-60%. Så det är ett tufft jobb för sportchefen och börja jaga. Men jag kände att vi har inte kunnat fokusera på spelet. För jag menar, valet var att lägga klubben i fredags eller att överleva i torsdags natt. Ekonomiskt, det har givetvis varit tufft och det märker vi om inte annat det du säger. Hur blir det ekonomiskt sunt AIK ishockey? Genom att driva det som ett företag och inte med hjärtat. Hur gör man det? Ja, man tittar på papper och ser till att man har budget för allting man håller på med. Yes, hur ser vi ut organisatoriskt då? Det är inte bara spelarköp, det finns ett kontor, det finns ungdomssida. Hur jobbar vi vidare med det? Ja, ungdomssidan som jag tittar på, det här får vi Runa komma in på, men i min värld så är det viktigaste. Det är därför vi ska plocka upp våra spelare. Så Ritorp ska bli ett mecka för att plocka upp hockeyspelare. Och det är där som jag fokuserar på att se till att det funkar bra. Vi ska kunna ta upp allt mellan 5 och 7 spelare från J20 varje år. Kommer
innebär trots det nedflyttningen att vi kommer behöva skära ner på ungdomssatsning? Ja, som det ser ut om man lägger en budget då. Men det här är fortfarande mitt jobb. Jag måste hitta externa finansiärer som tror på AIKs framtid. Så det är där vi kommer lägga pengar. Det är på ungdom, det är att bygga ett lag och se till att vi har ett proffsigt kontor. Härligt. Thomas, fler ska få ställa frågor. Det gör vi som sagt efter fikat. Hur vill du att AIK ishockey ska se ut i sin helhet? Vad vill du ha för ord för AIK ishockey? Vad ska AIK ishockey vara nästa säsong? Ja, i min värld, det är hjärta. Det är på spelarna som det såg ut här i slutet. Så jag hittat det här krigarfolket i våra hockeyspelare. Utan det ska vara AIK hjärta och det ska vara kriga för sitt hockeylag. Det tror jag är viktigt för att vi ska vinna.